Nu ska vi visa hur du monterar nock- och takfotsräcke på profilerad plåttak, som exempelvis Plannja Modern eller Plannja Royal. Ett bra tips är att titta igenom hela filmen innan du startar med din montering. Börja med att placera den självhäftande tätningen på undersidan av fästena. Därefter monterar du fästena vid överlappskarvarna på profiltoppen. Ändfästena får monteras på enkelplåt. Avståndet styrs av takplåtens bredd, men max cc 1200 mm. Skruva fast fästena med 10 rostfria självdragande skruv med bricka, 6,3 x 19 mm. Använd ett lågt vridmoment så du inte skadar gängan i plåten. Montera nu fast rörfästet med 2 stycken M8 x 16 mm skruvar. Ändfästena monteras med stödfäste. Placera tätningen till stödfästet som du fäster med 4 stycken självgängade skruv, 6,3 x 19 mm. Stödfästet förankras till fästena med 1 stycken M8 x 30 mm skruv och 2 stycken M8 muttrar på detta viset. Alla montage av nock- och takfotsräcke ska minst monteras med 3 stycken fästen. Skjut nu röret genom rörfästets övre hål på detta vis. Röret skarvas genom att skjutas ihop på detta sätt. Lås sedan skarven med självborrande 4,8 x 19 mm skruvar. Säkra röret till ändfästena med 2 stycken självborrande skruv 4,8 x 19 mm. Våra nock- och takfotsräcken får inte sticka ut mer än 200 mm från ändfästena. Nu är ditt räcke klart. Lycka till med din montering!